Vi står här ute för en lada i Nederländerna och inuti ladan så Dustin håller på att fixa med båten. Och vi ska ut på ett stort nederländskt vatten. Och där är Edvin. Ska vi fiska? Jag kan inte ens fiska mer nu. Jag är helt förstörd. Så håll i er. Jag och Edvin, vi har åkt ner här till Nederländerna i min bil 1200 kilometer för att fiska med Dustin. Men han är så himla slö nu. Jag har väntat hela morgon för att komma ut. Och jag vet inte vad han håller på med. Han vill vi ska ta kort och han vill vi ska fixa med båten. Han håller på och städar och ska plocka ut 30 spön. Så ja, nu ska vi ta kort här med honom. Ja, men åk 130-140 mil och sen stå i en laggård och chilla. Gör det då. Kom igen nu. You are nervous, right? No, I'm not nervous. It's raining. It's cold, but we catch grease today. Stop it! You brought me one, thanks to the guy who gave it to me. What was his name? Victor Hallensjö. Thank you, Victor Hallensjö, for giving us the pigs. That means we catch a big one today. You have to bring me to my personal best today. Sure. Sure! Let's go! Repa inte båten nu, Edvin. Nej, jag ska inte repa den. Vi får se. Helskotta! Nu hör du ingenting. Vilket ljud! Spöregn och busväder. Men inget stoppar oss. Det simmar 3 kilo plus stora abborrar här. Vi kommer ta gris idag, Tobbe. Framme på första spotten här, vi hittar lite abborrar på sidescan och det är ganska sumpigt vatten här och stora båtar som kommer att köra förbi snabbt. Men jag funderar på vad jag ska börja med för färg och beten här. Det är liksom det är skogvatten. Alltså jag hade ju planerat att köra med den här för den är så sjukt het. Men det är liksom sumpvatten så jag vet inte, kanske ska gå på något lite färgstarkare eller inte. Ja, luktar gott och tycker abborren det också. Om det är ett bete som jag vet fungerar i Holland så är det det här. För exakt det här betet för Lattos Mini fick jag min 2,75 kilos 54 cm abborre på. Så den här kommer jag börja med helt klart. Team Lattos Mini här idag. Då kör vi första kastet. Nu ska vi fånga en stor abborre. Nu vill man bara känna att det bara nyter man så bara. Åh, han var... Han sa ju det! Ja, jag är en jäkel. I'm not sure what it is. Is it a perch? Pike! Small pike. Minus 10 points! No. Man kan inte välja vad som hugger. Det är fall någonting. Nu får jag fall dricka lite kaffe. Men vi har inget kaffe. Nej, det var ju kött. Vi har inget kaffe, det är problemet. Ja, men... Ja, det är bra, Elvin. Bra jobbat. Guys, what do you think? Let's go to the harbor. There we are a bit sheltered, clear water. I think we should leave now. It's starting to get more windy. Yeah. And here's go. Just to have one small pike. Vi försöker att knäcka koden. Vi har inte fått ett enda hugg mer än den där lilla gäddan. Så vi åkte in till hamn här för att testa något helt annat. Och jag har också testat något helt annat bete, typ. Satt på en sån här Monkey Ribby Faring Junebug och den brukar alltid fungera riktigt bra hemma i skärgården. Så jag tänker, ja, varför inte här också? Värt ett försök. Så nu tar jag och kastar nära strukturen, men inte på båtar för då blir ägarna arga för mig. No! Yes. Bankterapi här nere lär inte vara billigt. Tack på alla andra priser. Oh shit! Såg du Tommy? Shit, vad sjukt det var! Det var det sjukaste! Ska vi vinna så hjälper jag dig? Jag vet... Ja! Nice one! Gädda! Gädda! Sjukaste hugget någonsin på Flatnose Mini. In i den här hamnen alltså, bara speedvevade typ in för att jag skulle kasta om. Då kommer den här in och smäller. Fin gädda alltså. Inte riktigt vad vi var ute efter men jag är nöjd ändå. Ja, vi slår ju Dustin här, 3-0. Ja, vi slår ju Dustin, det är det viktiga.
Den här får gå tillbaka nu och min flatnose ligger i hoven där helt inrullad och sådär. Men det får vara så. Oh, I want it. It's a perch. I think it's a perch. Net is a good perch. Oh, it's a really good perch. My God. Oh my God. Here's no fish inside, right? Just 1 second ago, he said no fish in here. But I was joking. I'm like Swedish people, they have humor. Ja, men så här gör man. Edvin bara sitter och äter hela tiden, såklart så får man inga fisk när man äter. Alltså, är vi. Tyst på dig. Tobbe har suttit och ätit hela tiden, så första kast efter han äter, då får han ju en. Det är så man ska göra, man ska äta när man äter när liksom, det inte är någon fisk där, Edvin. En väldigt fin första fisk här i Holland. Nu har jag i alla fall inte blankat på abborre. Jag tror den är typ 45-46 cm någonting. Tog på den här monkeyribben. Så ja, bra bete, det ska jag fortsätta med. 45 cm ska den få gå tillbaka och sen så kan vi fiska 6 timmar till. Så en finns det chans att fånga en ännu större. Ganska mycket chans. Lev ett bra resterande. Bye bye. Ja, men i Holland så måste man äta lite strupp i alla fall, eller typ deras nationalkaka. Det är typ bara socker och lite våfflor typ. Honung, sirap, hur mycket socker som helst. Men det är gott ju. Ja. Mm, asgött där. Oh, how about? Yes! No, it's a perch. It's a perch. Net, Edvin. Net. Net it yourself. It's a good one. Är den stor? Ja, den är stor jävel. Är du med? Den är stor. Den är stor. Alltså, den är stor. Är den där? Ja! Oh, jäklar! This is huge! It's a big one. You saw it? Är den abborren stor som fuck? Oh! Oh, oh. Shit! What fuck? Gris! Wow! Stor jäkla gös! Det här är fetaste jag har sett i mitt liv! Alltså, fy fan vad tjock! Den är så fet! Det där är den tjockaste gösen jag någonsin har sett! Alltså, ser du tjockheten? Ja, jag ser. Den är så fet så den är, alltså, det är som att den har svalt en fotboll. Jag trodde det var en stor abborre, men den, alltså, den gösen, den är ändå ganska fin. Ser du hur tjock den här är, Edvin? Ser du den är gris, Tobbe! Alltså, det sjukaste! Oh. Nu har vi fångat gös, gädda och abborre, men nu måste det vara en större abborre än vi har fått, Edvin. Fan, var inte du nervös när du hade den på? Jo, lite. Alltså, du måste ju trott att det var typ en 3 kilos. On my spot there will be high waves. Yes. But I think also this is good for fishing. Yeah, sure. Let's go to the good spot. But maybe we can't fish it, we have to see. Oh! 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 Idiot! Idiot! Oh fuck, I'm so cold! Fuck! Oh! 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 Huge wave! Oh my God! Oh, my back! Fuck! I cracked my back. Det där. You need a tissue for your tears. You need a tissue. I need a slap. Det där var en härlig åktur. Alltså, jag knäckte ryggen några gånger. Alltså, vi körde över den, blåste upp och bara flög runt där i båten. Alltså, det var kaos. Kaos var det. Ja, ja, gris, han fastade ju. Ja, griskaos, det var exakt vad det var. Jag har ont i ryggen. Ja, alltså, nej. Yeah, let's get your fish now. Really tough conditions, but I think the reward will be some big fish. Because nobody's here. This is a really good spot, but obviously you can't fish it. But we still do it. We'll see. 1, 2, 3, 4. See, all the time it's fish. Ja, fish! Var det hoven? Big perch! That's good, Justin. Very big perch. Yes, it is big perch. Ah, not good. Too big, but... Nice! In the paws, boom! Good work! Is that a grease? Thank you, Edvin. It's a... Almost. Yeah, it's not fat, but it's very long. I think it's 45 plus. Yes, for sure. Yeah. So well done, Dustin. När man står på såna stora holländska sjöar som man inte har fiskat på innan, inte jag i alla fall,
Då vill man prova runt mycket olika beten och liksom olika metoder och allt. Så då kör jag med den här Shimano Vanford 2500, för den funkar bra till alla metoder och är också extremt prisvärd. Fiskat med den 3 år och är grymt nöjd. Så vill du ha en ny borrrulle så kika in den. Yes! Carolina! Good? Yes. Yes, it's big. It's big. Nu du Edvin, ska ova den. Du Tobbe. Carolina står ut och pratar om att jag inte var het typ eller någonting, för jag provade något nytt. Är det en stor jävel? Ja, den är stor. Står på lång lina alltså, tog på extremt lång lina. Carolina, right? Yes. Is it a perch? Ja, jag är stor, really big perch. Really big perch. I'm ready. Nice, Edvin. Ja, fish. Big one. Big one. Nice perch. Jag har en borre här och Dustin krokar på. Nu är det, har kommit igång lite här nu. Jag hovar det nu. Yes! Ah! Kul alltså, det smakar på här grejerna. Alltså Dustin och jag grisar sönder. Look at this. Nice. Nice perch. Mine is same size as yeah, yours, I think it is. That's nice guys. Nu får dubbelborrarna gå hem igen. Två fina borrar här. Oh! Nice work! Alltså det är så himla kul fiske i Nederländerna. Och för en dag kvar efter det här så ska fiska med Dustin och hans stora båt. Så ja, det här kommer bli en riktigt bra resa. Förresten, det hände en liten olycka innan med vår kameraman Florian. You had some problem before with the drone. Whoops! Oh! Aj, aj, aj. Oh my god! I'm fucked. Dina fingrar är han uppköttade. Är du sunkig där borta eller? Jag är så himla hungrig. Så jag känner att vi måste åka in nu och äta. Men ni ska stanna kvar. För att Dustin har hittat så sjukt hus. Så det ska ni få lite house tour på. Och sen så ska vi förbereda inför imorgon. Och det vill jag heller inte missa. För imorgon så känner jag att ja, det är gris på GV. Det är gris i luften. Ja, det säger vi varje dag. Men imorgon då ska de upp. Så nu åker vi hem och sen så får ni se hur vi bor idag. Vanligtvis brukar vi bo i ett litet tält eller... Nej, inte riktigt. Nej, fan, det, vi brukar inte. Vi har aldrig tältat. Vanligtvis så brukar vi bo på något normalt ställe, ett normalt hus. Men det här, alltså bara titta till vänster om jag är här. Så har det en konsttavla som de säger kostar 70 000 kronor. Stor hall. Vi, ja. Philip Klein, you know that? No. No? Ja. Där inne är toaletten, där stick in där, så den visar vi inte. Här har vi stora sovrummet. Kolla på den här sängen, har ni sett någonting så brett innan? Går vi vidare här mot vardagsrummet och det första man ser här inne, det är en stor tv som är säkert typ 94 tum eller någonting. Man ser en öppen spis där borta och sen ser man okej, så här soffgrupp. Du ser ett stort bord, nästan marmoraktigt. Du ser ett stort kök som inte vi har städat från morgonen, men du ser att det är ganska fina saker här. Det är jättefräckt, allting känns nybyggt. Ska vi gå upp till övervåningen också, kolla Edvin. Och här så hänger en takkrona mitt ute ingenstans, uppe i hallen här. Här har ni toalett och som ni ser här så är det fräckt, nybyggt och dubbla kranar handfatet. Då vet man att det är lyx. Här har vi Dustins rum och nu ska han sova, så... Gutenach! I just cleaned my room, what are you doing? Kameramannens Florias rum. Han har barnsäng här. Passa till Edvin, du borde sovit där i det stället Edvin. My fingers. They're fucked. Alltså du blev kött. Alltså det är inte ditt fel, det är dina fingrar som är här. Och här är sista rummet och här sover vi. Det är typ en barnkammare eller någonting. Passa till. Här känner vi oss mer bekväma och hemma liksom. Ja, det är så. Good morning. Wow. Gris! I catch gris today! Woo! I promise you to catch your personal best today. No. Yeah, I do. Ja, vi får se. Vi får se. Jag tror det är liksom... Jag har ju ganska stort PB så jag... Are you nervous or shy? För att spara lite tid så har vi splittat upp oss. Dustin och han, kameraman Florian, de åkte precis och ska hämta båten och tanka. Och vi, Edvin, vi ska åka och köpa mat till oss. Så att det går snabbare för oss att komma ut på vattnet. Så nu sticker vi och köper en massa konstiga saker. Nederländsk shopping! Yay, för med oss!
Vad ska vi köpa för något kul åt Dustin? Men hitta något sunkigt till han. Han har skickat en inköpslista här, men den tycker jag inte vi följer. Och som svensk så var man van att ta med sig egen kasse här. Så det är så jäkla dyrt i Sverige, men här är det typ gratis. Fan, inte lätt att hitta. Han har gjort en lång inköpslista med saker vi inte har någon aning om vad det är för någonting. Ska vi visa müslibollen? Ja, vi trodde det var en hård müsliboll. Nej, det här är en müsliboll. Det är en macka, ja. En macka, ja. Ah, ja. Kommer den då, Edvin? Håller han på? Alltså, vad är det? Alltså, tyskar alltså. Jag pallar inte med tyskar, vad de håller på hela tiden alltså. Nog för att vi också är konstiga, men inte så. 12 seconds later. Mycket ska man vara med om. Vi har precis rampat i, så kommer det en massa hagel här. Iskallt och så här snökulor som är stora. Så ska vi köra i 100 km nu med den här båten. Det är skönt i pannan sen. Efter en ganska hård resa hit med hans båt så går det 120 km i timmen. Så vi är framme på första stället som är typ en djupkant från typ 6 ner till 2 meter där som vi ska fiska på. Första kastet för dagen här. Idag hoppas jag på att det är min dag. Nu ska grisen upp, Tobbe! Det är tufft det här alltså. Storm och inga hugg och bara stå här mitt ute i typ ingenstans känns som och bara liksom fiska så här. Det är svårt att få upp något slags tålamod här liksom. Det härjar med vågorna. Ett bra tips när man är ute på sånt här vårfiske när det kan vara riktigt aprilväder så här busar och regnar och snöar och haglar, det är att köra såna här lådor som vi har skaffat mig nu. Plano Waterproof Stowaway som är såna här helt vattentäta lådor i jättehög kvalitetsplast. Så man kan typ tappa dem i backen och de går inte sönder samtidigt som de är vattentäta. Så till exempel den här så har jag alla mina krokar och jigghuven i och de kommer aldrig bara rosta och sånt för det blir ingen fukt där. De finns i lite olika storlekar här, så jag har lite större till beten och lite mindre här till krokar och annat småplock. Oh, fish on! Good one! Yeah, it was a good strike at least. It's not too small either. No? Like 90. Första fisken för dag blev en gädda. Jag var så himla, jag kände som en stor abborre i början, men nej. Ganska tjock ändå. Tog på den här Mad Max igen. Ganska fin gädda, men inte det. Därför jag kom hit. Så tar vi bara krokaden och sen så fortsätter vi att fiska. Frustrerande, har fiskat så många timmar idag och inte fått en enda abborre i båten. Hur är det ens möjligt? Oh, hallå! Herman? Yes, Herman. Are you sure? Ja. Are you 100% sure about that, Toby? No. I don't believe in you. Oh, big fish! Yes, big perch, big, really nice big. Stor jävel. Nej, det här är perch, det är grisbott. Oh, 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 shit! Jävlar! Åh, fy fan! Ja! Vilken jävla borre! Oh, shit! Was the first and best? Oh, jävlar! Oh, shit! Va? Skojar du? Helvete vilken borre. What the purge. What? Crazy. What do we think of it? Oh shit. Den här borren alltså. Jag har aldrig sett något sånt här. Eller så har jag det, men jag minns inte. Det här är helt sinnessjukt stora abborre alltså. Nej, fan, grattis Edvin. Ja, tack. Alltså, det här är... Den är så fet och stor. Det är helt sinnes. Helt sinnes det här. Holy. Bara titta på bollen. Alltså, nej, det går inte ens prata längre. Den här grisen tog på Berkeley Dex, stanna. Oh, shit, vad stor! Tobbe! Helvete. Fattar du hur stor den här är? Ja, det är, hur stor är den? Jag vet inte. Det här måste vara den största abborre jag har fått i hela mitt liv. Jag vill typ inte ens ha den längre. Jag vill ha den hela dagen och nu man får den. Fattar ingenting. Aj.
fastnade jag också, två grisar på ett bete. Behöver vi inte, åh kolla, den bara släppte alltså, den satt inte hårt. Men kolla magen. Jag vet Tobbe, den är, alltså, kolla mitt huvud och magen, den är fan fetare än mitt huvud alltså. Nu ska vi se hur lång den är. Jag tror den är, åh den är lång. Den är 52, fan, 52 med den här buken. Det, nej det är inte sant. Det är inte sant där. Nu ligger den och vilar i hoven och alltså det här, det är det största jag har sett. Det är det största jag har sett igen. Förra gången jag fick en stor abborre, det var också det största, men det här är ännu större. Nu ska vi väga den här. Alltså den är så tung. Den går typ inte att hålla med en hand ens. Nu nollar du vågen här Tobbe. Jag fixar. Vilken borre. Den är noll här, nollad. Vad tror du väger? Ja, den måste väga minst 2,7. Är det för helvete? Va? Vänta nu! 304. Fucking hell, that's a cop. 304. 304. Du kommer inte dra hela tre, alltså första borren. 3 kilo borre, vad händer i mitt liv alltså? Vad är det här? Vad i helvete? Kimmy, fan. Swimming, swimming, swimming my friend. Åh nej, jag har tydligen lovat att bada om jag fick nytt PB, men alltså nu var den över 3 så är det värt det. Helvete. Jag har ingen röst kvar Tobbe, jag pallar inte mer. Åh, hjälp mig. Hej då. Alltså kolla. Kolla borren. Shit. Hej då. Yes! Congrats, yes! My friend. Thank Very you. Nice. Vad gör du? Alltså jag bara är här. Jag kan inte ens, alltså nu jag kan inte ens fiska mer nu. Jag är helt förstörd. Det är helt så här, vad heter det? Alltså nej. Jag har inga ord kvar. Jag är bara tömd av energi och allting nu. Det där var den sjukaste fisk. Det var därför vi åkte så långt och fiskade, för att få en sån här. Så fick jag det också. Jag gråter nästan. Yeah, congrats to Edwin. He has to take a swim today. That's the fun part for me. Det där var bra guidat av Dustin också. Utan han och hans båt och allt här och hans kunskap hade ju aldrig fått den där abborren. Så det är bara att lyfta på hatten både från han och mitt håll här. How old? Shit. Har du hoven, Edwin? Yes, hoven. Här kommer Tobbe. Och det kommer där. Nice, Tobbe! Ja! Snyggt, Tobbe! Titta vilken cool abborre jag fick. Helt fullt med prickar överallt. Jag har aldrig sett någonting liknande. Och den här tog på Dustins bete Mad Max, som är medium runner, så den går ner på typ 1,5 meter typ. Men vilken tjock abborre, men inte lika tjock abborre som Edwins, om man säger så. Och inte lika lång heller. Nej, det fattas lite där. Det ser ut som dens barn typ. Ja, typ någonting sånt. Ska vi se hur lång den är? 47 centimeter. Inne vid land och nu när jag fick den där stora abborren så hade jag ju lovat att bada. Av någon anledning så lovar jag alltid att bada. Och så får jag en stor. Så det är bara att klä av sig alla vinterkläder nu och hoppa i. Och det ska inte bli kul, men jag känner lite att alltså, det är värt det för den stora fisken. För jag kommer nog aldrig få en stor abborre igen, så... Det ska bli kul för oss i alla fall, Edwin. Ja, jag kan tänka mig det här, Tobbe, men det är, grejen är att jag är redan helt nedkyld redan nu. Jag har vinterkläder och fryser. Ja, då ska jag klara mig att hoppa i vattnet. Det är ju rimligt, eller? Usch, jag hatar bada även på sommaren, typ. Det måste vara minst 25 grader om jag ska tycka det är skönt. Alltså, det här är så kallt! Jag faller inte mer, alltså! Ja, nu klarar du det. Jag tror på dig! Jag tror på. Let's go. Shut up. Don't talk too much. You do not look too happy. 4 grader i luften. Nu ser jag badgrisen hoppa i vattnet där. Ja! Yeah! Oh! PB-gris! Spring in! What are you doing? It's so cold! Bara spring! I told you have to walk far. It's a far walk you have to do. Okay, we go here. It's better here. Det är bra, Edwin. Kämpa på.
Kämpa. Det är så kallt, du fattar inte. Dude, we are waiting. Det är sumpvatten också. Doppa det där, det blir bra. Well, yeah! Woohoo! Det är bra kämpat, Elin. Good work. Fan vad kallt du kan. Skojar du eller? Om ni tyckte att Edvin var värd den där abborren och att han gjorde ett bra jobb med att hoppa i och badade, tryck på gilla och prenumerera. Och nu när jag är med i 3-kilosklubben, då får man ha lite ful frisyr. Det gör ingenting. Ha det så bra, så kom den här till användning, den här videon. Hejdå.